framtidens industri kommer behöva se väldigt annorlunda ut från vad den gör idag. Vi kommer inte kunna tillverka lika mycket som vi gör. Vi kommer behöva lägga mycket större fokus på återvinning av det vi faktiskt tillverkar och verkligen ta tillvara på det. Sen kommer utvecklingen fortsätta i den takt som den gör. Vi kommer ha självstyrda bilar, vi kommer ha robotar som kommer kunna utföra många av de arbeten som vi gör idag, vi människor. Och därför kommer jobben behöva utvecklas med tekniken.